Hej hej, välkommen till Leksaksfält kanal. Jo, julkalender. Vi fortsätter med Pippi Långstrump figurer. Och idag ska vi öppna nummer 18. Okej, nu ska vi se vad ligger. Arton, det är här faktiskt. Okej. Nu kör vi. Öppna. Wow. Vad rolig. Vad är här? Ser ni? Kan ni se vad heter den? Det är Kavel. Så, idag vi ska använda den. Så vi ska göra pannkakor för tomte idag med den här kavel. Nu kör vi. Åh, kära barn. Vi förbereder två bord för att laga våra pannkakor. Så vi har sådan deg. Och vi ska använda den kavel. Åh, jättegullig. Ja. En stor pannkaka. Åh, jätteroligt. Så. Vi ska ställa ut här en stor tallrik och ska förbereda vår pannkaka. Så vi ska göra detsamma med den andra deg. Så mycket. Jättebra. Den andra. Den tredje pannkaka. Och vi ska rulla den däck med kavlen. Åh, det är inte så lätt. Jo. Jättebra, jag är glad att jag har så många pannkakor att äta. Tack så mycket. Så yummy. Det smakar jättebra. Tack så mycket. Så, tack så mycket, Kavelen. Tack så mycket, Kavel. Jag har redan ätit 3 pannkakor. Åh, de smakar jättebra.
Tack, tack. Hej då. Vi ses imorgon.